Ja, hej! TV-team Sweden här. Det är väl avsnitt 351. Jag vet inte, jag räknar så dåligt ibland. Men i alla fall, det är en inledning som jag spelar in nu efter att jag har spelat in dagens avsnitt. Därför att jag har missat några grejer som jag ville säga. Nummer ett, mikrofonen hade hoppat ur. Och som ni hör nu också, det är bara datormikrofonen. Men man hör ju vad jag säger i alla fall, så det får väl duga. Som ett tillägg då, här vill jag bara säga. En skrämmande syn från fönstret mot Malmö. Det är bara Malmö-folk. Det är sopsäckar jävlar i det. Och det börjar gå upp mot 30 grader idag igen. Och de ska väl svettas runt där och smitta ner hela jävla Malmöfestivalen. Jag blir så jävla äcklad och förbannad. Det ser för jävligt ut. Mer om det avsnittet som kommer vad jag råkar ut för på en bussjävel igår. Buss, fattar ni? Att lilla Anna fick mig åka buss. Det var sista gången. App, app, app. Nu är jag riktigt arg. Morsan, om du ser det här, Helena, hälsar till dig såklart. Vi såg ju Rickard Lindgren på Malmöfestivalen. Mer om det när vi går vidare här med lite sämre ljud än brukligt. Som sagt, det var väl det jag ville lägga till. Jo, också så här. Jag filmade lite i skogen igår, höll jag på att säga, på campingstranden. Och jag lägger det efter här på lite kul bara. Som en liten snutt. Och sen lägger jag ett extra separat avsnitt som med säkerhet kommer att gulas. Det är en amerikan som berättar, jag är osäker på om han är advokat eller vad han är, men han presenterar sig själv. Han förklarar tydligt det som jag snart ska berätta här i kommande avsnittet här idag. Varför Trump inte kan åka dit för någonting. Det var mediasnack, vänstersnack, demokratsnack, CNN fake news, MSDNC bullshit. Det är allt vad det här är. Jag lägger det som ett separat avsnitt efter det här. För er som vill veta mer om läget med Trump. Salman Rushdie, ja, jag såg han prata precis här på CNN. Herregud, kollar du på CNN? Ja, ibland gör man det bara för att man vill uppdatera sanningen mot bullshitet. Och ja, Iran har ju då gjort ett uttalande där de mer eller mindre säger att han får skylla sig själv. Han har blasfemat Mohammed och Allah. Så man kan alltså inte skriva en bok om vad man tycker överhuvudtaget, för då ska man mördas helt enkelt. Enligt den iranska galna regimen. Som sagt, Malsi. Som sagt, psykosocial sjukdom. Det är väl för fan inte svårt att förstå. Nej. Så är det. Sinnessjuka typer. Jag berättar mer om vad som hände i Malmö. Alldeles strax här. Peace, love and understanding. Nu kör vi. Ja men hej på er. Här är jag igen. Avsnitt 351 tror jag det blir. Ibland har jag glömt att fylla i så här. När det har varit live. Så ibland har jag inte räknat med live som ett avsnitt. Och ibland har jag gjort det. Så, att, ja, så är det med den saken i alla fall. Idag ska jag planera lite vem jag vill ha med på liven på torsdag. Vidén vill jag alltid ha med och hoppas att han kan. Det blev lite struligt sist. Men det kom in folk och det blev lite snurrigt med kameran. Men jag tycker det var lite roligt ändå. Att vi fick in både Håkan och sen Christer för en gångs skull. Nu ska vi se här. Ja, jag har filmat en del igår. När man är på playan, det var lite roligt, det var fantastiskt väder. Jag var nere med Anna och en vän också. Bara i havet, det var ju 20-21 grader och varmare till och med när man kom in igen. När man varit ute på det djupa så att säga. Men det var fantastiskt, kristallblått som i Karibien och vit pudersand. Och, ja, jättehärligt var det. Och jag gick en liten skogspromenad och jag ramlade och fastnade i staket och fan vet allt. Ska vi se om jag lägger upp det till slut här. Jag har... också filmat en del från Malmöfestivalen igår. Ska berätta varför jag var där. Och jag lägger kanske ut det i ett separat avsnitt sen och kallar det Malmöfestivalen helt enkelt. Ja, jag kan ju för sig säga det redan nu så det är gjort då. För att jag ska prata om Malmöfestivalen om helt andra grejer. Och har det att göra med Malmö-folk bland annat. Och jag har ju en vän som heter Rickard Lindgren som är en fantastisk artist. Han spelade igår för första gången på 3 år blir det väl då. 2019 var ju sista året som det var, eller senaste året som det var Malmöfestivalen, som började 85 om jag minns rätt. Så 2019 alltså, till 2020, 2021, 2022, ja, det är 3 år sedan vi såg han där på blues-scenen vid Södra promenaden i Malmö, nära Hansa kompaniet, gamla NK helt enkelt. Och han gjorde en lysande konsert med sitt nya band med Dr. Smuts, Magnus Nörenberg på keyboard piano, en helt otroligt gig. Jag vet inte hur det tar sig eller ter sig eller ser ut och hörs så här i en dator. Så jag skulle nästan vilja be alla musikintresserade att vill ni se de snuttarna jag spelade in igår som jag kommer lägga sen i ett separat avsnitt tror jag.
Se det gärna med lurar om ni kollar i mobil och helst i skärm så ni ser ordentligt artisterna och hör med bra ljud. För att bara se det med mobilljud, det ger ingen effekt. Då förstår man inte vad man menar när man säger att Rickard Lindgren är en bra artist. Eller någon annan för den sakens skull. Vi gick ju vidare sen och såg Olle Ljungström, hette han väl va? Som var med i filmen G med sitt repeband. Och det finns ju en annan känd svensk artist som heter Motorboy. Och Motorboy har tagit över Olle Ljungströms roll som sångare i repeband. Och det var fantastiskt att se dem på Gustavsscenen igår. För att jag har nästan aldrig tänkt på dem sen filmen G. Men jag hade kompisar som släppade dit mig igår och det måste jag säga. Det var underbart att se de här grabbarna på scen, eller gubbar ska man väl säga, Motorboy lite yngre. Och publiken, unga tjejer och killar i 15, 16, 17-årsåldern kanske de var, som hoppade och slamdansade och var tokiga och alla de äldre såg och vickade på arslet lite. Tills de här unga tjejerna och killarna drog upp oss. Liksom. Kom här och hoppa och slamdansa och sparka med benen. Och de jagade alla de äldre så mycket som möjligt. Liksom. Vad fan, ni har ju redan gjort det här för 30 år sedan. Kom igen, gör det här nu igen. Liksom. Det var jättekul. Men då kommer jag till det. Så kan vi ta det först och avsluta det här avsnittet med lite Trump News. För att det är ju värst vad det tweetas och facebookas. Och nästan alla har helt fel. Det är TV Team Sweden som sitter inne med den korrekta informationen om Donald och trumpeten i Sverige. Det har ni väl fattat i det här laget. Sen ska jag också börja med en ny grej. Jag får inte glömma mitt nya segment förresten. Tänk om, det är drömmar tillbaka till framtiden. Det kommer lite då och då för att jag tänker hela tiden, tänk om det inte var så här. Tänk om det var så där. Igår fick jag mycket tänk om faktiskt. Jo, Donald och trumpeten, ja. Nej, jag ska berätta lite som avslutning här. Varför ingen behöver oroa sig för honom. Han fixar det här lätt. Och kommer, om han vill, lätt att bli president 2025 i januari när man flyttar in. Vinna valet då i november 2024. Men vi börjar lite med det här. Tänk om det inte var så mycket malsifolk i Malmö och i Sverige får jag väl lägga till. Igår när vi är i Blues-tältet och ser Rickard Lindgren. Då är det bara svenskar där. Bara svenskar. Och det låter kanske konstigt att säga det, men det var underbart. Det var härligt. Jag träffade äldre människor som jag känner, äldre som jag inte känner, medelålders och yngre som jag känner och känner till. Och vissa inte, men vet vem de är som gillar Rickard Lindgren. Och ja, jag hade inte reagerat om det var någon svart där, eller någon asiat eller så. Jag kunde inte se någon igår och tänkte på det. Men efteråt när jag råkade ut för grejer som gjorde att jag tänkte på det i efterhand. Och när man går ut då och går runt i Malmö. Vi gick därifrån till Gustav Adolfs torg via Pickwicks. Och sitter och tittar där på Pickwicks, satt några vänner. Och det kom några tjejer och satte sig vid vårt bord där. Träborden utanför Pickwicks. Gustav Hamburggatan där på väg till Gustav. Malsibanken, Swedbank ligger där på hörnan. Och brukar vara där ibland när det gäller insättningsmaskiner. Om man har cash av någon anledning så kan man ju sätta in dem på insättningsmaskiner. Det går inte in på banken och bara sätta in det här, tack. Och då ser man då svenska tjejer och killar, unga i coola kläder, tokiga kläder, galna kläder. Men och så äldre då, blandat, bandat. Och så kommer då en malsikärring i huckla, ett plopphuvud. Så kommer det ett plopphuvudfamilj med två barn, tjejer i plopphuvud och pojkarna bredvid. Och jag tänker så här varje gång jag säger den här mannen, du är en skam. Här går du i 30 grader i värme. Vi sitter i shorts. T-shirten är soaking wet. Och du tvingar din kärring att gå i den här skiten. För vems skull? Muslimska brödraskapet? Jalla jalla Allah? Eller Mumrik? Som hittar på en hel bok som en halv värld har gått på. Nej, det är inte samma som Bibeln. Det är en helt annan grej. Men det tar vi när jag pratar med arga utlandssvensken och det här framöver. Så jag kan lägga till en grej som jag glömde innan. Från och med nu kommer jag totalt att dissa askorkade kommentarer. Halvkorkade kan jag bara kommentera att jag tycker det var fel därför att. Men askorkade, jag bara låter det vara. För att vissa människor är helt blåsta i huvudet. Tack och lov att jag inte har många på den här kanalen. Men en och annan dyker upp lite då och då. Skit i det. Och då gick vi till Gustav och såg Repeban. Och då är det också bara svenskar framför scenen. Och det var många människor kan jag säga. Men vid sidan om. Från gågatan till Gustav Adolfs torg, Pressbyrån mot bussarna där mattälten är.
Faktiskt väldigt spännande tält måste jag säga. Den grekiska gyrostältet såg fantastiskt ut. Det svenska husmanskost såg fantastiskt ut. Jag blev sugen att testa en del grejer där, men det får se, kanske blir en annan dag. Det är ju avslutning först på fredag. Och då ser man de här svenska ungdomarna och yngre och äldre hoppa och dansa till reeperbanan. Och då kommer det Marseille-tjejer som står där med sina mobiler i hyckle och skiter fullständigt i scenen. De filmar inte ens mot scenen. De filmar bara sig själv, selfie-filmer. Ah, Snapchat heter det väl. Så de slänger ut på Instagram. Bara självfokuserade på sig själv. Och springer därifrån. Till ingen nytta. De kunde ju filmat och lärt sig om musiken. Och sen var det småpojkar och muslimska pojkar som kom in och skulle hoppa där med de här svenska ungarna. Ja, då kommer Malsi-pappan och drar ungarna därifrån. Nej, Gud bevare dig lille Munnik. Du ska inte leka med svenska barn. För då kanske du blir svensk. Och det vill de ju inte. Samma med hucklekärringarna. När småhycklebarnen i 10-12 år med plopphuvuden i 30 grader värme går fram mot scenen och ska titta. Då kommer de in där och, och tar sina ungar och går. Då tror inte de pratar svenska med dem. Någon gör, och många kanske kan bättre svenska, men de gör inte det allmänt. De lär upp sina barn och blir malsin. Jag tycker det är fruktansvärt. Och när man går från scenen till de här mattälten, Gud bevare dig. Anna lyckades få mig att ta buss hem igår. Fattar du vilken jävla nightmare? Fattar ni att det var sista gången jag åker buss? Och det har jag sagt till Anna 100 gånger, hon ska fan plåga mig ibland alltså. Ja, då väntar jag där. Anna skulle ta en annan buss. Hon skulle hem till sig, jag skulle till mig. Så skulle vi ringa, snacka om veckan och sådär. Ja, jag går på bussen, inga problem. Sätter mig på så här ensamhet. Jag vill inte ha någon jävel bredvid mig överhuvudtaget. Jag tänkte, fan ska jag ta en buss för förresten? De säger ju att C19 ökar som fan. Samtidigt säger ju alla de här kända läkarna jag följer, Campbell och de andra, att det är ingen fara. Alla blir smittade om de blir smittade, men det är som vilken förkylning som helst. Så alla år tidigare har man inte reflekterat över vem är förkyld eller inte. Vem har halsfluss eller inte. Vem ligger hemma och har influensa eller inte. De har inte tänkt på innan. Vad fan vill jag tänka på det för? Och en extra skam till alla er. Ni tittar ju inte här, men man säger ju så, som att man har liksom hela Sverige som tittar då. En extra skam till alla er som går omkring med mask ute och har mask på era barn ute. Det är inte så att ni är i trånga utrymmen och står med miljoner människor, utan det går bara ni i helt öppna områden. Det ser för jävligt ut och det är svinkorkat. Ni behöver syre i den här värmen, inte stänga in skiten. Det är så ledsamt så att det är fan inte sant alltså. Och vad händer på bussen då? Kommer fram två kärringar med värsta ryggsäcken. Vad fan har ni där i? Så jag. Ja, vi har varit i kanalen och paddlat. Det är sådana här ihopfällbara kanoter. Jag minns inte vad det hette här i talet. Och de berättade att de hade paddlat runt där och lyssnat på all musik. För man kommer ju runt hela Malmös innerstad i de här kanalerna. Och då kommer man ju till alla musiktälten. Och kan tjuvlyssna på musik och paddla om man tycker det är kul. Ja, och då såg man ju Malsi-familjen såklart. 35 från Gustav till Södervärn där jag hoppade av. Tack och lov ännu mer att jag ska flytta snart. För de byter då. Från 35an eller fortsätter till Rosengård och de områdena där va. Och då händer någonting. Inget jättespeciellt men tillräckligt för att göra mig upprörd. Och de här två damerna också faktiskt. De gick av där och helt enkelt skulle gå över gatan till min favoritpub och ta några bärs. Och sen åka vidare troligtvis. Men i alla fall, då ska vi gå av där. Och ni vet hur det är på en buss, kanske någon av er som åkt buss någon gång. Mittendörrarna där bak, där man sån här lång jävla tradare. Och öppnas dörrarna och en jävla massa malsifolk ska tränga sig på. Och jag kan inte låta bli när de här damerna ska gå ut med sina stora jävla ryggar. Men för fan säger jag, backa undan. Go away. Ni fattar väl att ni måste låta oss gå först. Sen får ni gå på. Och de bara, jävla, vad säger du killen? Nej va. Och då sa de här kärringarna också, flytta på er. Ni fattar ingenting. När ska ni bli svenska? Och det blev ett jävla liv. Och jag bara, men ni är så borta, Jesus Christ, så. Hörde ni, han sa Jesus Christ, hörde ni, vilken jävla gud va? Och så började de skrika på mig, och ni är i Sverige nu, skärp er så kärringarna. Och jag tog i rygg på dem, för jag kan inte vara en feg liten skit. När kärringarna vågar rätta till både ungdomar och äldre muslimer. Alltså sen gick vi därifrån och de sa, vad har regeringen gjort av vårt land? Som de har förstört hela Sverige. Vem ska ni rösta på, frågade jag gummorna. Och de sa SD rakt av. Vi känner till AFS. De sa det innan jag frågade. Men
Det funkar inte, vi måste få bort maggan. Ja, det sa ju inte de, men statsministern Magdalena sa väl. Men i alla fall, de menar på att vad som helst är bättre än det vi har nu. Och jag lägger till då, nej, arga utlandssvenskan och alla ni andra som jag tycker om. Det är inte samma moderater nu som det var när det var Reinfeldts tid. Oavsett vad Ulf gjorde då. För att nu pratar de med SD och det gjorde de inte innan. Det är den stora poängen jag vill få fram. Och när man hör Jimmys tal dag efter dag nu, i tv och radio, hela tiden, överallt, så säger han hela tiden, vi kommer kämpa stenhårt för vårt program som är återvandring. Han har sagt återvandring hela tiden, men han menar på att det är utvisning av kriminella som är det viktigaste. Och nej, några kanaler sa någonting senaste tiden här om att Jimmy säger fel när han säger att vi ska slänga in fler brottslingar i fängelse och hårdare straff och längre tid. De ska inte ha så mycket syltrygge vård och skick, för att de är redan förhärdade kriminella som inte vill ha någon vård. Då ska man låsa in dem så länge så de aldrig kommer ut. Och då säger någon att nej, de ska utvisas allihopa. Då fel Jimmy. Klart han inte har. Han snackar inte om dem. Han har redan sagt att de som inte är medborgare ska utvisas om de är kriminella. Han pratar om de som är svenskar till och med. Juggar, greker, inte bara massivfolk. Ingen som är medborgare går att utvisa. Det är det här handlar om. Ni måste missförstå Jimmie Åkesson rätt. När han pratar om folk som är medborgare så pratar han om straff hårdare det. När han pratar om återvandring om det är möjligt och utvisning så pratar han om de som inte har det här att göra. Papperslösa, kriminella, fake som inte ska vara i Sverige. Så separera det, ni snälla. Huvudpoängen är i alla fall att de flippar ut när han sa Jesus Christ. De fattar inte att man ens ska vänta på att folk går ur en fullproppad buss där minst hälften går av i Södervärn och byter bussen från den busscentral då. Och ingen respekt för oss. Hånar oss när vi säger Jesus. Skriker vidare på oss som att vi är värsta packen när vi går av i vår stad, i vårt land. Ja, jag behöver inte prata mer om det här. För att jag pratar om det i varje avsnitt nästan. Och det är skrämmande. Och det är tråkigt. Och det är sjukt att höra Magdalena. Jag såg en ny reklam med henne. Jag såg någon snutt här på TV4 med barn och i skolor. Hon gullar runt. Men för fan, Maggan. Du har sålt ut hela ditt land. Det är så här det ser ut. Det är inte Sverige längre på många ställen. Det är fruktansvärt. Jag har ingen aning om hur det ser ut med nyans. Men en sak ska ni vara jävligt säkra på. Så fort Malmöfestivalen är över på lördag. Då har de väl rivit alltihopa till måndag. Så om en vecka tror jag att de här valstugorna kommer upp. Om de nu inte har bytt område. Jag får väl ringa SD och fråga om de vet. Då kommer jag snacka med alla. Jag kommer gå runt och fråga. För jag filmar den här intervjun. Okej. Okay. Då kommer jag fota om jag inte får det. Ställa frågor och notera och ta upp det i flera avsnitt. Och jag hoppas att nyanser där. För då ska de jävla turkarna få höra från mig. Med mina 40 turkskor ska jag förklara för dem att ni ska inte snacka om islam och islamofobi. För det är ingen religion. För då har ni inte stått här och pratat politik. Det är en psykosocial sjukdom i de här fallen. Och i övrigt är det politisk ideologi. Glöm religionen i sammanhanget. Och så ska jag fråga dem. Varför vill ni att barn och kvinnor ska behöva gå runt på sommaren framförallt? Med huckle och nikab och burka och skit. Om det inte är för att straffa era kvinnor. Varför lär ni dem inte att bli svenskar? Om det inte är för att bara skylta. Vi har tagit över ett land. Eftersom de jobbar och fått igenom att vi gör det på post, apotek och lite överallt. Är målet då att fler svenska kärringar ska ta på sig det här? Fast att det är varmt och vidrigt och fult. Ni ser ju alla svenska kvinnor. Allah dödar inte dem. Det kommer ingen strike you dead från någon gud för att de har håret ute. Så vad är det egentligen ni vill? Jag ska plåga dem. Både i min okunskap och min kunskap. De jävlarna. Jag kommer snacka med Centern, Miljöpartiet. Vänstern kan skita i. För, jag, liksom, för mig finns de inte. Det finns inget vänster. Men kommunister, det behövs inte snackas med dem. Ursäkta, jag viftar med fingrarna då. Men det gör jag. Jag blir italienare ibland. Jag blir så jävla förbannad. Så att ja, det ska jag i alla fall göra. Och då ska jag fråga ut SD. Vad är det ni har att säga till mina tittare som säger att ni har svikit era väljare. Det är bara AFS som står för det ni stod för innan. Är det som jag säger det politiska spelet? Eller varför känns det för många som att ni har lagt det platt för M och KD? Se vad man får för svar av SD-folket. Det är väl bättre att få det ur hästens käft eller vad man säger. Okej, vi avslutar lite trumpeten idag. Jag har lyssnat på
Greg Jarrett, en superadvokat som är på Fox News. Jag har lyssnat på Alan, heter han väl, Dershowitz, en judisk man som är demokrat, som inte har röstat på Trump, men som står för rättvisa och vad lagen innebär. Finns det någon fara för Trump med den här raiden och varför gjordes den här raiden? Kort sammanfattning. Det har ingenting med dokument att göra. Det har ingenting att göra med att de ens tror att de kan sätta dit Trump för någonting. Det handlar bara om att det är mellanårsval när som helst. De vill störa Trump. De vill jävlas. De vill på något sätt hitta på någonting. Att det här har med 6 januari att göra. Så de kan klassificera honom som en insurrectionist. Så att han enligt någon liten paragraf inte får lov att ställa upp i presidentvalet. Men det kommer inte att hålla, säger alla erkända advokater som kan de här reglerna och lagarna. Förutom de som sitter på CNN och MSNBC. Men det är inte lönt att lyssna på dem. Alltså, är det inte lönt att lyssna på svensk media och den här idioten Marcus på fyran? Eller vad med? För de kopierar ju bara de här Trump-hatarna. Okej. Okay. Är det någon som tror, jag kan säga nu att jag vet, att Trump satt i Vita huset och packade ihop 40-50 miljoner sidor dokument i hundratals kartonger, packar dem och band in dem, notera vad det var i dem, datum och så vidare, under 4 hela år. Och sen beordrade lastbilar, truckar med pallar, fick på dem på flygplan, flög dem till Mar-a-Lago, in bakvägen, ner i källare och låste in de här dokumenten. För att Trump sen skulle sitta och leta upp vad han skulle kunna använda för till exempel att spionera eller skicka till Putin eller Xi eller någonting. Tror någon på det? Nej, ingen tror på det. Inte ens dårarna på demokratsidan och CNN som ljuger om det hela tiden. Inte ens de tror på det. Trump bjöd in dem i februari för att diskutera vilka dokument som skulle till den här Vita huset-arkivet, statsarkivet, presidentens arkiv, där alla presidenter tidigare har de här memorabilities, heter det, bland annat. Servetter från restauranger, foton när de har fotats med statsöverhuvuden, eller på säga presidenter och kungar och skit, ja, i andra länder. Allt sånt där som de inte ska ha hemma i sin privata ägo. Och då tar det flera år att få in det där. I juni frågar de Trump igen. Kan vi få komma till Mar-a-Lago? Ja, kom grabbar, inga problem. Det har jag sagt innan, men jag kommer till en annan grej här. Ja, då säger de att de vill sätta på det här extra låset för att försäkra sig om vissa saker. Då ska tydligen en mor, alltså någon ska ha tjallat på Trump och sagt, jag vet exakt i vilken box det här ligger. Och det är till skada för Trump. Då kommer det ut tweets nu och andra så här, vem kan det vara? Vi spekulerar här från 1 till 10. Kan det vara Jared Kushner som är gift med Trumps dotter Ivanka? Eller kan det vara en vakt där på Mar-a-Lago, poolskötaren kanske? Vem har sett någonting och skulle vilja tjalla på Trump och sätta dit han för någonting? Och hur skulle den personen veta exakt var vad ligger som är straffbart, eftersom han har heller inte packat de här kartongerna? Det är inte den typen av stäv som gör det. Det är pryofolk, ungdomar och lågavlönade postmänniskor som håller på och blir inringda, ungefär sådana som ställer upp och räknar valsedlar och skit, som packar sånt här i Vita huset. Så återigen, hur ska Trump veta vad som är vad? Och hur ska någon annan veta vad som är vad? Eftersom Greg Jarrett sa så här, alltid när det arkiveras, om du flyttar själv, du kanske skriver så här, när du flyttar och har 20 flyttkartonger, så skriver du tre grejer på en lapp på en kartongkasse eller någonting, eller på kartongen. Kaffekoppar, teskedar och muggar. Och sen så letar du så här, var fan är servetterna någonstans? Och så visar det sig att servetterna är där, men det är inte dokumenterat att de är där. Eller så har du skrivit liksom servetter på en annan kartong. Fast det var fel, för de är inte där, de var i en annan kartong. Det blir felnoterat väldigt många gånger. För Trump har koll på alla de här miljoner dokumenten. Du tror inte att han skulle gömma någonting som han ville gömma någon annanstans, som han ville gömma det och spionera på sitt USA, som han har bevisat hela sitt liv att han älskar och vill skydda, offra sin ålderdom och sina miljoner, sina miljarder på att hjälpa amerikanska folket, de som förstår att han vill hjälpa USA. Det är bara att titta på hans resultat som president. Jag behöver inte räkna bensinpriser och arbetskraft och arbetslöshet och stabilitet i världen, att Kim Jong-un inte sköt några stjärnraketer i Nordkorea, att Xi fick tariffer på sig. Mexiko ställde upp med 28 000 soldater är gratis. Och den här policyn som Trump fick igenom, stay in Mexico, den har Biden skrivit av nu för att jävlas ännu mer med Trump.
Vad innebär det? Jo, det innebär att inga av de här Guatemala-folken som, och andra traffickers från hela världen som vill smita över gränsen in till USA. Mexikansk polis kan inte stoppa dem och säga ni får inte gå till gränsen. Ni måste stanna här i Mexiko tills det här är utrett om ni får komma in i USA eller inte. Nej, nej. Stay in Mexico ska bort. Det som Trump lyckades förhandla till. Nu kan de bara skicka alla till USA innan de kontrolleras om de har någon rätt att gå in i USA. Så nu pratar vi inte bara om de vanliga smitarna. Nu bara skickar de in alla för Biden vill ha in fler. För han har skrivit under en annan regel som säger att alla illegals får rösta nu till mitten. För han vill ju behålla makten till demokraterna. Alltså det här är så uppenbart att de bara vill jävlas med Trump. Okej, vad är då riskerna att Trump indictas, att han blir anhållen, att de tjackar honom och jävlas? Ja, att de jävlas med honom lite fram till midterms, det är ganska säkert att de kommer göra på ett eller annat sätt. Men som han själv säger, jag har redan gått ut under min presidenttid och sista dagen när han benådade Roger Stone och andra, Manafort, Paul Manafort och så vidare, som var helt felaktigt anklagad för Manafort till exempel. Han blev ju dömd för ekonomisk brottslighet som han troligtvis hade gjort. Men det var inte därför de tog honom. Det var ju för att han skulle vara med på Russia. Så att du får inte sätta dit folk för false pretenses. Alltså du kan inte anklaga någon för att ha snott en Hubba Bubba när det i själva verket var en banan i en helt annan affär. Det funkar inte så. Det är fake va? Ja, jag fick till det va? Då har Trump alltså avklassificerat alla de här kartongerna. Så det finns ingenting som är olagliga eller undangömda top secret documents. De kan ju då hävda att någonting är ditstoppat efteråt av Trump. Att det här är liksom, det har du stoppat dit efter 6 januari. Så därför är du skyldig till insurrection. Men det går inte. Det var ju ingen där med vapen. De kommer inte ha några som helst problem, Trumps advokater, att visa att så här och så här sa Trump på sitt rally. Ni ska demonstrera fredfullt och inte utöva något våld. Om än för sent gick han ut och sa att sluta nu med det här kaoset i Kapitolium, lämna Kapitolium, där inne har ni inte med att göra. De tyckte att han sa det för sent, så att han sa det. Flera dagar innan sa han till Nancy Pelosi och borgmästaren av New York att jag tycker vi ska sätta in 10-20 000 militärpoliser för att vakta Kapitolium för det kommer komma hundratals folk och demonstrera till fördel för mig. Nej, det vill de inte göra. Och det finns alltså timmar med videos där polisen öppnar dörren för de här människorna som stormar Kapitolium. Där de bara öppnar dörrar där inne och visar dem vart Nancy Pelosis kontor är och så vidare. Det finns ingenting de kan sätta dit Trump för om de inte fejkar. De försökte med Russia, Ukraine. Impeachment number one, fiasko. Impeachment number two, superfiasko. Och nu är det januari 6. Till ingen som helst nytta. Bara för att Trump har uttryckt att han tycker att det var V-fusk. Vilket nu stat efter stat visar att det var. Men ingen tar upp det. Ingen tar upp Hunter Bidens laptop med allt skit han gjorde. Ingen tar upp på den scenen att Obama spionerade på Trump som är bevisat som han hade rätt. Han hade rätt om det. 33 000 mails, Hillary Clinton raderade dem, hällde klorin i hårddiskarna och smärtade sönder sina mobiler med hammare. Ingen utredning. Ja, det var en liten utredning, men de sa att ingen åklagare skulle döma en utrikesminister för det. Sa James Comey, FBI-bossen som Trump sen sparkade. Han skulle ha sparkat den här Christopher Wray direkt som sitter nu, för han är en skam. Och både den här Christopher Wray som är boss för FBI nu och de gamla som var där innan, Peter Strzok, Lisa Page, Clapper och Brennan, alla de kommer att gå till pipan för på ett eller annat sätt. McCabe sitter på CNN och ljuger dagarna ända. Eller om det är MSNBC, men han kommer få sitt, det är ingen fara. Sen har vi då Merrick Garland, Attorney General i Washington DC, som har gjort klartecken till det här inbrottet, ska jag säga. Det är ett inbrott i Trumps privata egendom. Det finns ingen som helst anledning att leta nukleära koder i Melanias trosor, i hennes BHs, i hennes stockings, i hennes klänningar eller högklackade Ebba Busch-stiletter. Vad fan ska de med hennes garderober och slänger skiten på marken överallt. Fattar ni väl att det här bara är för att jävlas? De vill att Trump ska komma dit och Melania ska vara ledsna för att de har smutsat ner och inkräktat i deras privata boende. Dit de kommer att flytta nu i september och oktober igen. Om de ens gör det. Han kanske säljer skiten nu. Vad vet jag? Troligtvis delar hon upp det med extra svensk antisemitism.
få bort all spya. Så att nej, det här är bara fejk, det är bara för att jävlas. Och enligt de allra närmaste advokaterna då, när jag säger närmaste så menar jag inte närmast Trump, för många av dem är inte ens Trump-supporters. Men jag menar närmast lagen som sysslar med den här lagen. Kongressen, senaten, Vita huset, som lyssnar på vad de säger, som ser vad det stod i affidaviten, som ser vad det stod i husrannsakans orden, här warrant, och så vidare. De säger när de tittar på det här, det här är inte hållbart. Det här är bara för det jävla, det finns ingenting, de har ingenting på Trump. De vill bara att han självmant, eller så vill de på någon laglig väg få honom att inte kunna run for president 2024. Och jag tror och hoppas att han utlyser det vilken dag som helst. Gärna imorgon. Så att de bara får på näsan så här. Och herregud, vad ska vi göra nu? Nu måste vi anmäla honom. Nu måste vi göra det och det och det. Eller så väntar Trump till efter mellanårsvalet i november och ser hur många stolar vann vi i kongressen. Hur många stolar vann vi i senaten. Jävlar, nu har vi en överväldigande majoritet överallt. Till och med independents och vissa liberaler och tveksamma har röstat på Trumps sida. Det var ett helt underbart möte igår någonstans som Right Side Broadcasting Network, RSBN, hade. Jag såg bara fram tills Ron DeSantis skulle snacka, så jag ska se det nu. Det var bland annat ett försvarstal till Trump har jag hört. Men hon, Carrie Lake eller vad hon heter, fantastiskt vacker kvinna som är supersmart, som har glömt vilken stat hon tillhör nu faktiskt, men det vet kanske någon av er. Men alla de här superrepublikanerna, de är helt på Trumps sida, de vill att han ska bli president. Och det sägs igen att biljetten är klar, the ticket som det kallas. Att det är Trump som ska vara president, Ron DeSantis, vice president, och sen kan han med run for president från 2028 och vinner han, så har han chans att sitta i 8 år. Det var någon, en idiot, som sa att om Trump vinner 2024 så blir han automatiskt en lame duck. Det var det dummaste jag hört. Om inte ni vet vad en lame duck betyder så är det här. Ja, en lam anka kanske man kan räkna ut på sitt sätt. Men det betyder ju att om republikanerna vinner kongressen och senaten nu, då kan de bojkotta alla beslut som Vita huset och presidenten lägger på bordet. Det vill säga att han är alltså en lame duck de 2 sista åren som president. För han får inte igenom ett skit, för de blockerar nästan allting. Egentligen kan man säga att Trump var lite lame duck, för det var demokraterna som hade kongressen under Trumps sista år, bara att de hade inte senaten. Hade de haft senaten också, då hade de här impeachment blivit av. Då hade Trump blivit avsatt. Helt olagligt och felaktigt, men det hade det. Så om Trump har republikanerna, alltså både kongressen och senaten, bakom sig från 2024 till 2026, så är ingen lame duck de första 2 åren. Han kan inte bli en lame duck för de 2 sista åren i stort sett. Och troligtvis kommer inte republikanerna att tappa varken kongressen och senaten på många, många år, så illa som demokraterna har skött det här. Det är min åsikt och den backas upp utav de mest kunniga advokater och jurister och kunniga inom Amerikas regler och lagar som jag följer. Och jag hade velat se en enda advokat på demokraternas sida som kan säga, på grund av det här brottet Trump har begått, kommer han att bli häktad? Jag säger till 100%, han kommer inte att kunna bli president igen. Men de säger inte det. De bara smusslar, smasslar och snackar skit. Det är därför jag säger, it's fake news, som vanligt på den sidan. Okej. Jag hoppar där så länge, för jag har också, som vissa andra kanaler säger, lite mycket att göra idag. Så jag kör rakt av här, en peace, love and understanding, med det tillägget att jag kommer lägga ut så småningom några grejer i Malmöfestivalen. Lite musik, lite filmer. Ni får se positivt, ni får se negativt. Och det som är negativt, ja, ni vet ju vad det är och vem som har ställt till det. Heja Sverige! Ja, idag är det ju tjockt med folk på campingstranden. Det är lite paradise. 21 grader, havet har precis badat. Då kom det en kul glassbil åkande här. Eller en glassbåt menar jag. Någon sorts turkvariant i brunt trä och lite olika melodier.
kollar in på folk där borta vid restaurangen också. Turiststranden. Ja, men titta här. Va? Här är TV-Tim, Sweden, mitt i skogen. Fan nu, Stig Lennart, är det riktiga grejer alltså. Va? Nu är det liksom inte någon jävla hittepå här. Det är inte klokt. Fan, jag hamnar någonstans. Klättrar över ett staket, kom mitt in i djungeln här. Ja, nej, jag är nere på stranden med en polare och Anna. Kämpinga Beach. Som ni skymtar här bakom. Tänkte jag skulle ta en promenad innan vi ska åka hem om några timmar och ladda inför Malmö FF Sundsvall idag. Och det var ju fan vad buskar och grejer. Ja, här är fler staket här man ska behöva klättra över. Det var som fan. Jag vet ju vilken tomt jag kommer till, men det kanske känns lite halvt olagligt ändå, eller vadå? Vi får se om det går. Åh fan, det gick precis. Helvete. Man är ju vik som ett kassaskåp nu för tiden. Ja. Men jag ville ju prata lite mer om Trump. Så var det. Och jag hade för mig det var allmänning här. Vid husen. Men här är jag ju fan inne på någons jävla tomt för fan. Ja, det var inte så jävla lagligt kanske. Får jag nog fan gå ut där uppe. Ja, det är ju ett lås där också. Det var som fan. Och det var fan, jag kom in på någons jävla tomt där för fan. Alltså, de har ju gjort gångar och sagt att det är allmänning, men det här huset hade ju fan staketat av. Så kom jag upp där vid kullen, skulle klättra över staketet, det var ju fan låst. Alltså, jag var tvungen att klättra över med det. Och jag halkade, slog sönder halva benet. Tänkte man 25 kastar man sig över vad som helst, men vid 57 var det fan inte lika lätt alltså. Helt jävla otroligt. Men nu är jag tillbaka till den här vanliga stigen vid bunker 329. Jag skulle prata lite om Trump. Ja. Men först ska jag bara gå in och säga hej till min vän här nere. Jag har parkerat. Han var ju fan tillbaka när jag kom. Så vi kör väl en sån här 3-2-1 så länge. Ja, då hamnar man ju hos en störtskön vän i huset där. Gjort inlagd gurka med pepparrot och chili och han bjöd på en kall öl nu och vi snackar lite business. Nu undrar jag väl fan Anna var jag någonstans. Och egentligen skulle jag ju säga lite om Trump här nu, men jag känner att jag inte har tid med det idag helt enkelt. Jag måste ju hoppa i havet nu. Men jag vill bara säga det, om det här blir ett extremt kort avsnitt, att Trump klarar sig alltid. De har gjort bort sig. DOJ har gjort bort sig. FBI har gjort bort sig. Alla ni som, eller ni få som kommenterar att Trump är kriminell, han har gjort det och det. Ni vet tyvärr inte vad ni snackar om. Precis som Marcus och övrig svensk media. De vet att inte de kan vinna mot Trump i ett val. De vet att han kommer att vinna. De vet att GOP kommer att ta över kongressen och senaten. Och de är livrädda att han ska sätta dem allihopa i fängelsen. För det är skillnad. Har du begått ett brott, då ska du sitta i finkan. Har du bevisat år efter år efter år att alla utredningar leder till att du är ärlig och inte ljuger, då heter man Donald J. Trump. For president 2024. Han vinner skitlätt.